something. Yeah. De försöker inte bita varandra om ni passar på det. Ta det klart. Åh, vad kan du vara seriösa? Sa exakt. Säger hon. Då var det en iväg. Bada privat i detta fallet. Men det är, vadå i detta fallet? Men det står, någon kan inte ge begrepp. Privat, vad fan är privat? Vad fan är privat? Det är inte 50 personer som är typ 150 och sitter med istället. Det kanske är privat då också. Men... Ser ni här, nu försökte Lina förklara en grej för Jennifer. Och så säger hon bara, aha. Och sen börjar hon. Ska jag ha ditt ben? Spela gitarr nu. Lina, jag måste bara till klart. Tar vi det skon? Ta av skon!